Ja, då ska vi testa lite mer grejer ifrån Temu. För 1000 spänn på Temu. 1000 spänn! 1000 spänn! Tjena YouTube, varmt välkomna tillbaka till garaget. Idag ska vi testa lite mer grejer ifrån Temu. De här videorna vi gjorde sist var ju ganska så populära, så nu har vi gjort en liten twist på det här. Nu har min fru köpt innehållet i den här påsen och jag har inte en blekaste aning om vad som är i. Så det ska bli roligt att testa. Jag tror det är grejer för 1700 spänn i här, va? Ja. Då vi ska dela upp det i 2 videos eller kanske fler, vi får se vad det är. Det beror på innehållet. Men vi ska inte stå och babbla utan vi sätter igång. Ja, vi har inte tjuvöppnat och kollat eller någonting. Så ja, det här ska bli roligt. Jag sa det som en liten twist, så sa jag att du får beställa allt. Jag vill inte ens veta vad det är. Det här ser jag direkt vad det är. Det är en vattenpump till typ skruvdragare eller något. Ja, den vill jag testa om den funkar. För att man tömma akvariet som på den. Fan, air-kompressor. Ja, en luftpump. Okej. En mini, jag kan ha med på motorcykeln. Tom låda. Det kanske är den som ska ligga i där. Ja, det är det. Det är ju inte något vidare bra packat för grejerna från Temu. Allt är bara islängt i en sån här påse. Den är min dock. Solcellslampa till dammen. Så lägger vi den åt sidan. Ja. Slangkläm, är det till den också eller? Ja, det måste det vara. Jag har alltid undrat om de funkar. Ja. Det är ju en förlängare till bits. Ja. Det är så man kan böja så. OBD, diagnosen till felkodsläsare. Ja, men den nya versionen så man kan göra massa mer grejer på. Ja, vad kostar den? Jag lägger in det här. Ja. Vad den kostade. Då tar vi den i en video. Ja. Och så, för det var en del som undrade, som sa att den förra vi har, den funkar nog inte på ABS-system och sånt. Nej, det var varför jag tänkte, för det var den nya. Då provar vi den i en separat video. Får vi fixa ett ABS-fel på någon video. Jag och Johan kanske kan ta och greja med den. Ja, det är nog kanske inte något punkt. Den är en egen video. En radiostyrd bil. För 1000 spänn på Temu. 1000 spänn! 1000 spänn! Ja, den tar vi en egen video. Jajamän. Det var det jag tänkte. Jag tänkte hur bra kan en radiostyrd bil från Temu för 1000 spänn vara? Det måste ju vara grym då. Ja, detta är alltså allt du fick för pengarna. En luftpump, en radiostyrd bil, som dessutom är helt inmulad här. Felkodsläsare, vattenpump. Vi ska dela upp det här lite. Vi tar luftkompressorn, den är jag nyfiken på. Och så tar vi vattenpumpen och det här nu. Fan, radiostyrd bil är alltid roligt. Även om man är 40 plus liksom. Ja, vad ska vi börja med? Så vi börjar med luftpumpen. Vi börjar med vattenpumpen. Vi kör de här grejerna i en video. Och så tar vi den här felkodsläsaren igen. Och så tar vi den igen. Så glöm inte att prenumerera på kanalen så ni inte missar när vi testar det här. Det finns ju reservdelar och sånt. Få tag till den här sen. Vi antar att de här bägge fästena och slangklämmorna är med tillsammans med pumpen i alla fall. Här kör man ju skruvdragaren och sen så är det en impeller i här, liknande som i en båtmotor skulle visa. Man ser pilar här, vilken riktning vattnet ska flöda.
För jag tänkte att vi skulle ha den till vårt akvarium och sånt kan man ta med den. Mm. Och lämpligt nog så regnar det in ganska så bra här. Och nu har det regnat i natt. Så vi kan prova att pumpa detta vattnet till en annan hink då. Ja. Jag ska se om jag hittar någon slang som passar på här först. Trädgårdsslang hade vi här nere lite, men det är bara att glömma att få på. Vi behöver grövre doningar. Jag hittade ett par, detta är nog en kylslang till en 240 eller något. Så ser vi kan få ihop det. Nej, slangmejseln passade inte. Så var en skruvdragare med. Ja, vi går till de här hinkarna med vatten och testar. Så det blir kul att se om den primar sig själv. Eller om man kommer suga luft i början här nu. Ja, den funkar ju ändå. Frågan är hur länge. Mm. Det är perfekt akvariet ju. Ja, läcker redan ut i skarven här. Här läcker det också. Ja, det ändrar ju priserna på Temu hela tiden. Den här kostade 117 kronor och läcker vatten efter första provturen. Men den funkade. Den pumpade ändå vatten ändå rätt bra. Vatten. Ja, jag ska tvätta händerna, tar vi nästa grej. Vi har luftkompressor och den här förlängaren kvar. Så, jag tar en liten träklas och så drar jag i ett par gipsskruvar. Så en gipsskruv sitter ju inte hårt i alla fall i en sån här. Sätter vi bitset här och den änden i skruvdragaren. Ja, vad tror du? Nej, jag vet inte. Jag har bara varit nyfiken på om det funkar för jag har eller liksom alltid undrat det. Ja, vi börjar med en 90 grader här då. Vi kör nästa grej. Så vi har luftpumpen kvar. Den kostade typ 354 nu och när vi köpte den kostade den 175 spänn.
Men vi har en rabattkod i beskrivningen om ni hittar något annat ni vill ha från Temu. Vi öppnar upp den här och tar en titt. Den här tror jag ändå på. Det är lite vikt i den. Saker som är tungt brukar ändå vara rätt bra. Instruktionsbok på massor med språk i alla fall. Manuell. User-manual. Engelsk instruktionsbok. Så är det med ett fodral. En adapter till bildäck. Och så har vi för att pumpa bollar och så etc. och en laddkabel. Vi får hoppas att den är laddad nu. Så vi kan använda den. Ja, fullt batteri. Nu står den på PSA. Ja, kan du välja typ boll, bil, cykel. Nej, motorcykel och cykel. Vi tar bil. Så vi ser om det går att ändra det här. Vad är SOS då? Ja, det är att det blinkar. Jaha, kanske. Ja, vi kilopascal. Ja, vi bar. Vad ska vi pumpa för något? Ett däck? Ja, ett bildäck. Ett bildäck. Så jag ska leta reda på ett däck. Ja, jag har släpat fram ett bildäck här. Så vi tömmer luften nu då. Så, nu är det helt tomt. Och det kan det ju vara om man har fått punktering. Och nej, nu har vi fått punktering här och vi står långt upp på Trollstigen i Norge. Och så åker och köpa en kebab. Och då är det tur vi har den här luftpumpen ifrån Temu. Så vi kan åka och hämta kebaben. Så vi sätter på den här. Så. Det kunde ju varit lite längre slangen då. Så får vi kanske ställa in här nu då. Vi sätter den på 2 bar. Det är ju ganska normalt för sånt här litet däck. Och så kör vi då. Eller blir det då? Ja. Yes, det blev kebab. Den är inte så farligt varm heller. Jag får väl ändå kalla godkänt. Ändå. Detta är nog ingen grej man ska ha i verkstaden till ersätta sin luftkompressor med. Men nödgrej att ha i husbilen, husvagnen, på motorcykeln eller någonting kan det nog vara alldeles perfekt till att ha. Det funkar det. Det blir 2 bar i däcket.
Så pumpa fotbollar och sånt, det skiter vi va? Ja. Ja, går det pumpa ett bildäck så går det pumpa en fotboll. Den här är helt godkänd. Den gjorde det den ska. Faktiskt. Så vi vill sätta den på laddning kanske. Kan du ha den i bilen sen? Så gott folk. Det var en liten snabb video här med prylar från Temu. Nästa video så ska vi köra radiostyrda bilen tror jag. Och så väntar jag med OBD-läsaren tills Johan eller någon här kan vara roligt att vara 2 stycken och göra denna tänker jag. Och så vi fixar, koppla den en ABS-givare på V70 också. Så kör vi samma grej med den här. Så missa inte det så syns vi i nästa video på YouTube igen. Ha det gott, sköt om er. Hej då! Långt in i skogarna någonstans i Haboland bor det en viking med skiftnyckel i hand. Vi följer med